nu det här? Yo, all right, allihopa, välkomna till video. Fett klubb som mår dundrar idag. Vad fan gör jag i min baklucka? Det är jättebra ändå. Många undrar ibland, Samuel, vad är det för någonting? Och då brukar jag bara säga, jag är legend. Svårare så är det inte. Idag tänkte vi skulle bovla. Sen ska vi göra en annan rolig grej. Så jag vet att många har skrivit till mig, Samuel, du borde testa att göra det här. Jag är då en lite av en nocco-fantast. Kan man säga så? Det kan man fan göra. Jag har druckit en annan burk i mitt liv. Så idag tänkte jag faktiskt köra ett nocco-blind test. Det kommer bli fett kul. Vi ska försöka få tag på alla noccos som går. Det kanske inte går att få tag på alla, men de vi kan ska vi försöka få tag på. Så vi ska gå till noccokontoret sen och testa lite burkar helt enkelt. Testa hur bra jag är. Få dricka helt enkelt. Dubbel upp. De här, glöm inte att lämna en like på den här videon. Prenumerera på kanalen om du är ny. Jag såg faktiskt i min statistik idag. Det är 54% som inte prenumererar men som kollar på videon. Eller som kollar på kanalen. Inte det jävligt skumt. Vem har inte ett Google-konto? Har du ett Google-konto, då har du ett YouTube-konto. Så vet du vad jag gör nu? Vi gör den här prenumerera-knappen grå eller vit eller vad fan det blir. Den är röd innan tror jag. Den här färgen från den dörren. Den senare färgen. Om den av någon anledning skulle vara den färgen, då ändrar du den nu. Här och nu. Den ska bli den här färgen. Den ska inte se ut som din keps. Verkligen inte. Verkligen inte som den kepsen. Vi drar bobla nu och sen drar vi testa lite nocco. Det kommer fett nice. Tjena, hej. Läget nice. Vill du testa kepsen? Ja, lätt. Den är... Alltså jag fick den här kepsen för en timme sedan, hämtade den posten. Och nu luktar den mango och ananas. Det är ganska gott, jag ska inte klaga egentligen. Men stäng av kameran, stäng av. Bowling, dark och birka. Ja, nu har det helt fel ordning. Men ta. Birka, bowling, vad är birka för något? Birka Paradise. Ja, det är det jag tänker på i alla fall. Ja. Men det är en fake så bara. Jag har en challenge. Jag har med mig typ så här fyra noccos där. Så det jag tänker är, som sist får en strike, måste klunka nocco på snabbt man kan. Det är fan bara plåg. Va? Är du på den? Japp. Är du på den? Lätt. Är du på den? Okej, alla är på den. Djungeln, du hörde. Ja, jag hörde. Jag tror också Daniel förlorar, det är det som är lite kul. Så den som sist får en strike måste klunka nocco. Valfri nocco, Carnival, Tropical och något mer har jag. Ja men det blir bra, det blir bra. Damel, Tio, Daniel, Chris, Petter. Okej, det här blir dunder, nu kör vi. Då antar jag att jag är the first one. Efter mycket bowling erfarenheter så jag lärt mig att man ska köra med strumpor. Så många tänker såhär, vadå? Varför är du skön eller? Men då säger jag, ja det är. Klot nummer 14, det är perfekta. Jag förlorade första rundan, men det är som sagt, ingen kommer få en strike första. Tror inte jag i alla fall. Slipper halsa en nocco, bam, vet du vad det betyder? Chugga, vet du vad det betyder? Chugga. Någon skrev det på min stream, chugga en nocco, det betyder till en klunka. Visste jag inte om, men nu har jag lärt mig. Nu är det liksom one versus one. Det är Daniel mot Petter och jag vill att Daniel ska torska. Jag vill se Daniel klunka. Alltså grejen så här, klunka nocco som är kall med så mycket kol så här. Det är så jävla ont i halsen. Det är jobbigt alltså. Jag vill se Daniel lida lite så det är lite kul. Yes. Aj! Jag vet inte, slägga in ljudeffekter i sådana vägar, så det låter ju... Jag har en Miami, jag har passion och jag har tropical. Miami. Vad gör du? Ska du smitta? Nej va? Du, det tar jag. Han står med vår djupe. Lyssna nu, du får inte dra burken i munnen. Ja. Men alltså vadå, du ska sänka men jag kommer inte ta en och samma, ett och samma, alltså det går ju. Jo, det går. Jag har gjort det. Tio har gjort det. Tio är Tio, jag är liten. Ja, exakt. Och det är ett straff att du är liten. Och dålig på bowling. Fortsätt, Upp och ner. Okej, snyggt då, snyggt. Varför applåderar vi till en förlorare? Men vad käften!
Tjena. Nu är vi faktiskt på Noccos kontor. Tack så mycket Lisa för att du var här. Tjena. Idag tänkte jag testa en grej som många av sig vet att jag ska göra. Jag också vill testa det själv. Jag vet inte riktigt hur bra jag är på Noccosmakerna. Louise, tack så mycket. Vi har fixat fram, hur många burkar var det? 21 burkar har vi här. Jag får inte se vad det är för liksom dricka. Så ska vi hälla upp dem alla i de här glasen, muggarna. Och sen ska jag försöka gissa vilka det är. Så det blir ett Nocco blind. Du kommer aldrig klara det. Jo, jag kommer sätta, det var 21 burkar. Ja, jag tror jag kommer sätta minst 19, max 21. Vad tror du om det? Jag, alltså, kommer, jag tror att du sätter typ så här 2/3. Om vi säger så här, vi kan ju dra en liten snabb b-roll på alla burkar som är där. Det roliga är att det är en burk av alla de här jag inte druckit. Och det är Nocco julmust. Det är en burk från 2015 tror jag. Den är sjukt gammal, jag har aldrig druckit den. Jag har hört lite blandat om den, men ska vara ärlig så har jag inte hört jättebra om burken. Den här kommer nog sticka ut i mängden. Jag vet inte, vi får se hur bra jag är på Nocco. Daniel, bakom kameran, han får hälla upp alla Noccos nu i de här glasen, muggarna. Och sen ska han blanda runt dem, och sen kommer han ställa upp dem. Jag sätter mig i hörn och... jag går ut därifrån. Vet du vad jag vill få äran att göra, Daniel? Knäppa alla burkar. All right. Shit, det där... Oj, jag började blöda. Jag går ut och sätter mig utanför. Ta en kopp kaffe då. Jag tar en kopp kaffe någonting. Tjena. Jag har ingen ögonbindel, jag glömde det hemma, men jag hittade en lång så här strumpa. Så den blir perfekt om man sätter så här. Så jag sätter på ögonbindeln, Daniel. Du får typ så här vägleda mig så att jag gör rätt nu här. Jag ser noll, alltså på se. Mitt liv, jag ser noll. Aj! Akta, tavlan, gå fram, rakt fram, gå fram. Hit, vänta. Vart? Hit. Vart är hit? Hit då. Akta, en stol. Här är stolen. Känns stolen. Det här ska sitta. Där. Okej, nu kör vi då. Många under det. Jag är ju då ambassadör för Nocco. Så det här blir ju typ ish-sponsrat. Men Nocco är skitgott, jag älskar det. Och det är alltid dubbel upp. Reklam. Så Daniel då skriver upp några facit på sin telefon tydligen. Så han vet vad varje kopp har i sig. Jag känner massa olika dofter. Eller även om det blir en doft eller lukt. Aromer i det här rummet just nu. Och det gör ont i mina ögon för den här trycker hårt som fan. Ja, då kör vi. Nu kör vi igång. Och varför jag har ögonbindel på, det är för att vissa av de här är liksom typ röda, vissa är vita, vissa är typ blåa, vissa är gula liksom drickarna. Så man kan ju typ ana lite då. All right, så vi kör då Daniel. Kan du dra fram varje glas här? Jag kommer dra fram det. Kopp nummer ett. Hör du den? Jag hör den här. Okej, jag tänker så här då. Du får inte säga rätt eller fel. Nej, jag kommer först anteckna. Först i slut. Jag kommer anteckna. Okej. Det här är uppkörning. Okej. Det här är lätt. Det här är easy. Tropical. Fan, det är det. Det är tropical. Det är tropical 110%. Nummer två. Oh. Vad fan är det här? Tror du kan lura mig, va? Passion. Passion! Du sa ju passion på först. Nej, det gjorde jag inte. Jag sa tropical där. Först var tropical, där är passion. 100%. Alltså Daniel, vem tror att du försöker lura? Nummer tre. Ja just det, jag glömde igen tre. Där. Aromer. Okej Daniel, du har varit väldigt smart. För han sätter alla tropiska fruktsmaker här i början, känner jag. Varför har jag typ glömt bort vad det här är för något? Karneval. Det finns ingen annan som kan vara... Det här är karneval. Ge mig nummer fyra, Daniel. Nummer fyra. Vem är som mig, helt ärligt? Vem är som mig och kommer få alla jävla rätt? Okej, fyra. Ooh, vad fan? Det här måste vara julmust som jag aldrig druckit. Vänta. Ja, Daniel, jag kan säga så här. Men vänta lite. Det här är den där julmusten jag aldrig har druckit i mitt liv. Den här säljs inte längre. Nummer fem, va? Sex? Ja, fem. Nej. Okej. Du sätter tre olika julsmaker på raderna, känner jag. Du börjar med julmusten. Det här är den här senaste Rudolfsen. Eller så är det skumtomte. Jag försöker bara lägga en... Nu kommer mina aromkaraktärer in här i bilden. All right. Vi ska analysera. Vi ska dyka långt ner bland karaktärerna. Det här är Nocco skumtomte. Det är Nocco skumtomte, då. Nummer sex. Så vem tror att du kan lura Daniel? Vänta, nej vänta, nu var det svårt. Fan, jag kommer åka på den här. Jag säger Nocco jul äpple. Det är fel, men jag säger det ändå. Sju. Se jätte. Hallon. Nocco hallon.
Nummer 8, vad blir det på spanska? Jag vet inte. Nocco Gold Edition, vad heter den? Ja men den där guldiga burken. Vad heter den? Jag vet inte vad den heter exakt. Nej, men vänta, den heter Jubileum. Nummer 9. Vänta lite, varför är det två stycken utan kolsyra? Varför är det två utan kolsyra? Jag trodde det bara fanns en med kolsyra. Alltså jag blev, vänta, jag kommer inte ihåg vilka burkar det var vi ställde upp. Men jag vet att det bara finns en utan kolsyra. Du måste langa ett svar nu, alltså vi har filmat det i 12 min. Jag såg ju hallon på den förra. Du kan inte byta ut, men du kan säga det igen om du vill. Alltså du sitter ju och gissar, du kommer ha fel på en av dem. Ja, det är hallon då. Men det smakar inte jättemycket hallon om jag ska vara helt ärlig. Du, jag kan säga här. Den förra jag sa hallon på. Mm. Om jag nu får ändra mitt svar av någon anledning, jag vet inte varför jag skulle få göra det. Då är det den här Nocco Pivion. Raspberry heter den va? Alltså jag vill ha, alltså röda bär, Nocco Pivion. Cherry, exakt. Nummer 10. Nej, det här var svårare än vad jag trodde. Satan, det har varit svårt. Nu var det svårt, legit. Alltså det luktar och smakar karneval, men jag sa ju det innan, så vänta. Vad har jag gjort? Nej, alltså vänta lite. Nej, men legit. Jag har ju druckit den här, för jag vet inte vad den heter. Jag vet inte vad den heter, alltså jag glömde bort namnet på den. Jo, men vad snackar jag om? Det här är ju Winter Edition, Blueberry. Det är Blueberry, herregud, känns jag. Nummer 11. Nej. Nej. Vänta, varför smakar den här Nocco julmust också? Legit, varför smakar den här julmust? Vad fan är det här? Jag vet inte vad det är. Nocco Cola. Nummer 12. Ja. Päron. 13. Det är någon utan koffein, det vet jag. Det här är den här gröna burken med gula streck. Är det citrusfläder? Citrusfläder. 14. Det är också någon sån här koffeinfri. Citron lime. Ja, jag stod säkert fel på dem två där, men ja, citron lime. Hade ens båda dem med i frågan. Nummer 15. Oj, det här är en ny jävel. Alltså du har tagit samma smak. Nej. Två gånger. Jag vet att du har gjort det. 100%. Du har gjort något prank. Jag kommer visa allt sen, du kommer få kolla på alla, allt. Okej, vänta lite. Alltså nu smakar den här blueberry. Alltså Winter Edition igen. Och den, alltså, va? Jag vet att jag har druckit den här 1000 gånger. Jag känner igen smaken liksom, jag har druckit den smaken flera gånger. Vad heter den här? Alltså det är svårare att dricka ur mugg, måste jag bara säga. Det är mycket lättare i burk, jag vet inte vad det är. Jag kan inte ha fel på min favoritsmak, persika. Men det smakar typ persika. Jag kommer inte ihåg vilka burkar det var. Jag säger persika. Det är fel, men jag skiter i, jag säger persika bara för att säga det. 16. Nej Daniel, du prankar sönder mig nu. Åh vad jag blev prankad, åh vad jag blev jockeboyad direkt. Det här är tropical. Vad fan var det första? Det här är tropical. Och jag har ingen aning vad första var nu. Alltså ja, jag drar i tropical. 17. Alltså det här var fan i mig svårare än jag trodde alltså. Det här var persikan, kul. Persika. Nummer 18. Nej, vad är den här? Vad heter den? Är du kvar? Aj, vad gör du? Alltså, jag vet inte vad den heter. Jag säger skumbanan. Skumbanan. Okej, det var fel om du garvar. Nej, men det smakar. Det finns inget som heter skumbanan. Nej, men haren, den där gula haren. Skumhare. Det är skumbanan tror jag. Skumbanan. Är skumhare det slutgiltiga? Nej, det är... Det är inte den. Den smakar gult. Får se. Den smakar gult va? Kan du säga det igen? Den smakar jävligt gult. Vet du vad det är för någonting? Vad är det? Nu när jag bara annonserar lite. Det är Nocco PVO. Den blåa. Det är det. Det finns inte. Det är alltså 110%. En bit. Ge mig nästa. Tänk mig, har alla rätt ändå? Nej, det kan ju fan då. Ge mig nästa. Vad fan är det här? What the fuck var det där knepet nu? Det här måste vara julmusten. Förlåt, men vad är det här för något? Vad är det slutgiltiga svar? Jävlar. Alltså. Ser du det ljuset? Ser man det? Det här måste vara Nocco julmust, den är jättegammal med den här, ja. Nummer 20. Då har vi kolan, jag har så kolan en annan gång och då hade jag fel på den. Så ja, det här är kola. The last one. The last final. One. Nej. Nocco PVO, radar, cherry. Samuel. Ja. Vi är klara. Får ta mig? Du får ta dig, jag kommer gå iväg och räkna dem här. Åh jävla mina ögon. Jag vill bara se en grej. Oh shit. Kom du ihåg när du bara, den här smakar gult? Ja. Var den här? Äpple. Jag sa inte äpple till någon. Du sa inte Miami till någon eller? Nej, vad fan. Och jag glömde den här. Hallon citron var det. Nej. Du sa citron lime. Det finns ingen som heter citron lime. Citron och lime. Citrusfläder sa jag. Det är hallon citron. Nej, alltså jag är så rutten alltså. Ta den där kärven. Jag måste bara få lukta på den här. Ja, lukta. Ja, det var den sista. Samuel. Ja. Gissa hur många rätt du fick. Det fanns 21 burkar. Hur många rätt? Jag tror jag fick kanske typ så här 10. 12. Nej. 12 rätt. Okej, 12 rätt. Det är mer än hälften. 9 fel. Okej. Jag tänkte att vi går igenom dem här. Ja, ja. Nummer 1, det var Carnival. Du sa Tropical. Ja. Nummer 2 var Passion. Du sa Passion. Ja. Rätt. Nummer 3, det var Caribbean.
du sa karneval. Och ettan var karneval, så det var fel. Fyran, skumharen, du sa julmusten. Oj. Nej alltså, den var inte, överdrivet äcklig. Det var bara att jag, för jag har druckit alltså, skumpappen en gång. När du smakar den, jag tänkte bara säga, alltså, du har ingen aning om vad som väntar. Nej. När du fick julmusten, alltså jag stod där, jag bara, Femman, skumtomte, du sa skumtomte. Ja. Du hade rätt. Mm. Sexan, melon crush, du sa juläpple. Ja, nej, fan, ja. Sjuan, PVO, blue raspberry, var det. Du sa cherry. Nej! Åttan, du sa jubileum, du hade rätt. Ja. Nian, du sa hallon, du hade rätt. Tian, du sa blueberry, du hade rätt. Elvan, okay. Du sa cola, det var juläpple. Okay. Alltså, hur fick du juläpplet? Jag kol. Jag vet inte. Tolvan, päron, du hade rätt. Tretton, du sa citrusfläder. Ja. Det var fan rätt. Nej. Jo. 14, du sa citrus lime. Nej, citronlime. Ja, jag menar citronlime. Men det var... Tänk såhär, vad är en citron, vad är en lime? Kombinera dem, vad fan är det? Det är så fan. Okej, det var hallon citron. Nej, var det inte det? Det var äpple. Var det äpple? Ja. Ja, du vet, jag kom på det efteråt, jag bara, jag sa inte äpple, jag sa inte Miami. Vad fan, det var fler burkar, jag bara, sket du säga. 16, tropical, du hade rätt. Nej, här har vi hallon citron. Du sa persika till det. Nej, du bara, det är persika men det är ändå fel. Åh. Hallon citron. 16, tropical, det var rätt. 17, persika, det var fel. Jag har sagt tropical två gånger då, så hur fan kan jag få rätt då? Nej, du sa tropical i början, ja. Och sen sa du tropical igen när det var rätt. Ja, okej. Okay. Så ja. Ena var fel. Okay, ja. 17 persika, det var rätt. Ja. Sen sa du PVO blue raspberry till Miami. Nej! Va? Men dock, de är typ low key lika. Det är ändå lite lik de här. Åh jävlar, de är lika. Du, de är aslika. 19, julmust. Du hade rätt då. Det var ja. Vad fan ska det annars vara? Ja. Sen 20, cola. Du var rätt. Mm. Sen hade du 21, PVO cherry. Du hade rätt. Är det rätt? Så jag fick 12 av 21. Så 12 rätt, 9 fel. Alltså jag är fett besviken på mig själv. Alltså extremt. Det här... Louise kom hit och så bara, Samuel, är det rätt skämt eller? Är det rätt skämt? Jag bara, nej det är inte ett skämt. Alltså det här är... Fan alltså. Jag ber om ursäkt. Okej, om någon vill utmana mig i det här, så kör. Ni ska ha alla de här smakerna jag hade också. Och sen testar ni, häll upp dem i koppar. Ni får inte dricka ur burken, för det är fan fuskigt. Om någon slår mig, då får den högerbickan till den som klarar mer än 12. All right? Utan att kita. Det måste vara one take. Ja, en one take och lägga upp på YouTube alla de här smakerna. All right? Det är jävligt viktigt att man förtjänar sina burgare. Så därför måste man träna lite. Då kör vi lite bickor. 18. Perfekt. Kör vi lite dropset här då. Dropset går ju alltid hem, så kom hit i ljuset. 2. 3. 7. Kör lite sätt så, därför man är lite king. 1. Sista. Tyvärr. Nu kommer jag käka en burgare. Var tror du den kommer åka in någonstans? Jo, min höger bicep och lite vänstra. Där kommer burgaren in och där kommer pommes in. Och här läggs dippen. Frågan är om jag förtjänar den här nu. Tjena, det blev en triple trouble idag. V2 finns kvar. Nej, men det blir en triple trouble då. Jag har inte käkat den på typ 10 månader så jag känner att det är dags helt enkelt. Så nu käkar vi. Det är BAPV på liksom vad annars. Tjena. Sista. All right, allihopa, om ni diggar videon, glöm inte att lämna en fet tumme upp och glöm inte att prenumerera på kanalen om ni är nya. Jag har faktiskt Instagram också. Sampe vet det där. Det är bara lägga en double up och lägga en follow med på Instagram. Så får någon så jävla bra annars, damer och herrar. Vad mer finns att säga egentligen? Jag tror jag säger tja då. Så tjena.